the final dawn. Ooh. Hold on to your points. Seize theirs. Miss den här law. Blev det. Ger vi tre range här typ. Jävlar, tank jag var. Ferocity has appeared. Your enemy has the temple now. You've captured the altar! You control the gate! Vi hade upp till vår första. Här springer en ingenjör ut i det tomma intet. Your enemy sees the altar! Deras bus är uppe. Ja, jag springer dit då. Jag borde få den. Jag ska se om jag kan ta deras första boss. Ska jag komma och hjälpa till eller pallar inte stå och deffa? Ta våran första istället då. Jag har ink mitten, två stycken. Jag vänder. Vem tar vi? Nej. Han är nej och fem på sista. Shit, holy fucking balls säkert på den. You've captured the altar. Jag lägger på en ability på han. Skott, block. Fan vad han blockar då. Han är jävla sniper alltså, helt sjukt. Jag fick ut ett schysst damage på andra med. Det var såhär mitt i min den där volley-attacken, typ om man ska kalla den. Så såg man din attack bara BAM! You control ja, alltså han, den första jag sköt på, jag tror jag gjorde 24 000. Jag går deras buff. På volleyn alltså. Tar du våran buff? Ja. Ah, jag har en ranger på mig. Spring ner om du kan. Han fick jumpen på mig så det. Ser du han? Han är. Jag går ner nu mot hans pet. Your enemy sees the altar. Jag får bli downad där nere nu. Han dör nu. Dra ut han den andra alltså. Jag försöker. Jag har skott på honom om han kommer ut. Jag börjar sluta på honom. Helvete, han hade reflection uppe han. Han kommer nu. Thank you! Vi är fortfarande bara. Jag tar vår buff. Alltså shit vad vi äger mitten. Vänta, ink vår buff verkar det som. Ja, ink mitten från vår buff. Ranger. Jag plockar deras buff bara lite fort. Jag fick aldrig den förut jag varit attackerad. Vad gör jag här nere? Ferocity has appeared. Jag blir riktigt ägd här uppe alltså. Jag är på vägen. Alltså jag är nere. Fuck me vad jag blev ägd alltså. Alltså jag har ingen. Sorry, jag på. Jag tror
trodde du var närmare basen först när du sa att han var på väg dit. Det är lugnt ut på den igen. Så jag kan få tag i deras buff. Ja, jag går upp på vanliga stället, ja. Jag har en ranger på mig. Kubba ner, kubba ner. Ställa ut. Vi slåss. Ink mitten alltså. Jag drar ner det. Ink mitten. Jag ska ner och ta dubbel eller superbuffen. Tranquility has appeared. Jag hänger på. Stillness has appeared. Än så länge är ensam. Ingen har hoppat Ferocity ner. Has appeared. Vänd upp tillbaka nu så vi kan ta mitten igen. Ink. You have all three points. Hold them at all costs. Så han är riktigt bög i den även alltså. The temple now. Aj, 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 aj. Alltså, rootsen, seriöst. Nej, va? Han stealthade. Jag försökte lägga knockbacken i stealth, men det gick som det gick. Hur fan kan han stealtha? Random är lyckas downa i mitten, man behöver nog hjälp. Nej, han klarar det. Warrior köttar. Jag rushar deras första bastapo. Ferocity has appeared. Kommer inte kunna få ner han. Var kommer respawns här nu? You control the gate. Ta det här, Spus. Nej, spring dit. Det är en snubbe här. Två snubbar här. Kubba ner här inne. Stillness has appeared. Oh, I heard this. Your team is victorious. Your enemy has the gate. Your enemy sees the altar. Your enemy has the temple now.
Vi fick rädd.